Vi gräver ner händerna i myllan igen. Ja, men det gör vi. Men först ska vi lyssna på hur vi egentligen är vana att se vår nästa gäst. Nu är det dags för lite peace and love. Stockholm City. Och lite klung och full av gräs. Från ifrån. Du som åker runt i bil. Och är så viktig. Men så där är jag van att se dig, men jag är kul och glad att ha dig här också, Stefan. God morgon. God morgon, god morgon. Välkommen hit. Tack. Nu handlar det inte så mycket om din musik, men däremot så ligger det lika mycket av dig i den här boken som du gör i din musik. Stefans stora feta röda heter den. Vad är det här? Det är väl en beskrivning av hur jag liksom... Jag har blivit jävligt trött på musik på ett vis och så börjat mer och mer, jag har hållit på med det i 30 år i och för sig, men att odla. Och kanske framförallt då i den här boken, tomater. What's the shit med tomater? Ja, de är röda. Ja. Nej, men jag, alltså jag odlar massa saker, men just de senaste åren så har jag liksom utvecklat, det har hänt mycket i min skalle vad det gäller tomater just. Och det är ju en sån här gröda som är ganska lätt att odla för mig. Det var där jag började någonstans, va. Så jag skaffade mig växthus. Och så har jag börjat läsa de här grejerna om att näringsvärdena i våra vanligaste grönsaker, alltså störtdyker, va, sedan 70-talet. Så är det. Vi äter mer grönsaker idag än vad vi gjorde på 70-talet, vi svenskar. Men vi får i oss mindre näringsämnen från grönsakerna. Det tycker jag är intressant. Och det har ju dels att göra med att jordarna utarmas, va? Det har ju dels att göra med att man öser på en massa konstgödsel och så försvinner de här mikronäringsämnena som finns, som vi måste ha i oss. Sen upptäckte jag också att det handlar om sorters tomater. För man har förädlat tomater fram till... att handla jättemycket om att ge en stor skörd och vara transporttåliga. Mm. Man ska ju transportera de här tomaterna från Spanien upp till Sverige, va? Mm. Och då måste de tåla det. Men de godaste tomaterna, de tål egentligen inte att transporteras. Så därför har jag snöt in på sådana sorter. Och sånt skriver jag om överhuvudtaget. De, vad ska man säga, livsmedelspolitik. Och så down, liksom nerkokat till en tomatsås. Ja, men jag måste säga att det känns ju som att tomaten är bara som en visuell bild. Den är för övrigt väldigt vacker, boken, måste jag säga. Ja, den är ju snygg att fotografera. Ja, väldigt fin. Men det känns som att tomaten mer är som en symbol för allt annat som du säger i boken. Det är ju en ganska politisk bok för att handla om tomater. Ja, det är det. Om jag smyger mig in där på trädgårdshyllorna i bokaffären. Vad är det du vill berätta då? Jag vill berätta om att bland annat att städerna i Sverige, alltså om den här bensinkrisen som snart kommer slår till, då kommer det ta några dagar innan folk börjar svälta in i Stockholm City. Så att jag tror att vi måste tänka om vad det gäller jordbruket i Sverige. Jag tror du var inne på det inslaget innan här. Mm. Alltså vi måste bli självförsörjande igen, vilket vi var förut. Men nu är vi liksom, man använder åkrar till att bygga köpcenter. Man lägger stora betonglock över våran åkermark som har brukats i 1000 år. Det är helt vansinnigt. Och jordbrukare slutar arbeta som bönder. Vad var det vi sa? Fem varje... Ja, just det. Eller fem i veckan. Fem i veckan. Ja, det är helt... Det är... Också på grund av att vi massproducerar naturligtvis. Ja. Så klimatförändringar kommer att leda till att vi kommer att bli tvungna att odla själva. Men du har hållit på med det. Var det 30 år du sa med odlandet? Men nu är det fokus på tomater. Vi har det där. Hur svårt / lätt är det att jobba med sina egna tomater då? Det är egentligen ganska lätt. Det beror på var man lägger ribban. Liksom. Man kan ju bara gå, du vet, ner på ICA och köpa vilka tomater som helst att odla. Det blir i alla fall bättre än att köpa dem, måste jag säga. Men att köpa färdiga tomater. Men sen så... Nej, men alltså det är inte så svårt. Det är ingen raketforskning det där. Det är bara att köra. Tycker jag. Vad gör du med? Här gör du någonting med tomat. Ja, där håller jag nog på att göra en rödgrön röra, tror jag. Det är också politiskt. Det är också den rödgröna röran. Jag har med mig här, så ni ska få smaka. Det var gulligt. Jag vill bara säga att den är fermenterad. Den är alltså som, vet ni vad det är? Alltså mjölksyret, som surkål. Mm. Så den, alla kanske inte gillar, men du hörde jag. Mina kompisar gillar den, och så är den ju nyttig då. Du skriver en sak som jag tycker är så fantastisk. Medan Peter smakar så kan jag säga det att
Nej, men den doftar på riktigt. Alltså den här tomatdoften som man så ofta söker som man aldrig får. Förlåt. Ät. Nej, men det här tycker jag är så otroligt intressant. Också politiskt, att du beskriver din barndom och sen skriver du så här: nu för tiden hade jag nog fått en diagnos och 3 piller om dagen. Och då hade jag inte skrivit låtar och antagligen inte den här boken heller. Mm. Det tycker jag är oerhört vackert formulerat. Ja, jo, men alltså jag var ju ett konstigt litet barn, va? Men det finns ju någonting väldigt härligt i det. Idag kan du se det. Det kanske var svårare då. Ja, men verkligen. Och jag tror att om inte jag hade fått sköta det där själv med insats av några vuxna, lite slumpmässigt sådär, så hade jag nog hamnat väldigt fel. Mm. Och jag tror att han, i dagens hårda uppväxtklimat för barn, så tror jag att jag inte hade klarat mig så bra faktiskt. Vi behöver bli lite mer öppna för det. Och vi behöver bli mer självförsörjande. Frågan är om vi behöver fermentera fler tomater. Nej, men jag behåller den här. Är det okej? Eller ska du ta med den hem igen? Nej, då tar du den. Det smakar tomat. Jag gillar just den här tomatsmaken. Ja, det är ju chili och lite vitlök och grejer också. Ja, men du har när du doften när den slår upp i näsan på dig. Den är ju pimpad. Stefans stora, feta, röda som nu har transformerats till Stefans goda... rödgröna röra. Ja. En tack bok om tomater, men också om livet självt skulle jag vilja beskriva den som. Stort tack för att du kom hit och tack för att du fick läsa den här. Tack för idag, Tilde.